EUs styrka är den fria rörligheten och frihandel, men överdriven byråkrati och överreglering hotar vår potential. Jonas Kiviranta, kandidat i EU-valet, Sannfinländarna. Om ni håller med om att istället för att vara en regulatorisk stormakt borde EU ge friheten åt medlemsstaterna och företag att skapa tillväxt och innovationer, då kan ni bekanta er med min vision för EU samt mina andra tema på jonaskiviranta.fi/EU-valet-2024. Låt oss tillsammans göra EU till en innovativ ekonomisk stormakt.